Det är visst massage det. Vi börjar med då. Ja, börjar kanske inte. Ja, vi är sålt för 23 för dagen. Men jag och Strömsen. Ja, de här är från Innavel på Alfa. Den enda låten vi kör idag blir Hundekuddeck. Du, har du ljud på basen? Ho. Ja, så.